Här står jag med Katarina och Jill. Hur känns det att ha biskopen på besök? Det är kul, han kommer väl aldrig hit här annars. Ja, det är jätteintressant faktiskt. Har ni fått lära er någonting roligt eller intressant redan idag? Oh, det vet jag inte. Ja, att vi alla är likadana ju. Ja, både och. Alltså, det har varit både intressant och roligt. Och man har ju gjort lite anteckningar som man har med sig till kollegorna. Biskopen kommer ju vara i området nu i nästan en hel vecka. Kommer ni vara med någon av de andra dagarna på någonting som biskopen kommer vara med på? På torsdag, jag är inte insatt i vad som händer just då, men på torsdag vet jag att vi ska vara med igen från förskolan. Vi är två stycken som är här idag. Samma som Jill, det är hela arbetslaget, förutom då, ja, hela förskolan också. Jättebra, tack så mycket.